och jag ser skräcken och fasan i hans ögon. Tumult utbryter bland folket, de skriker: han lever, gör något, släpp honom. Lagens män överlägger och snart får jag orden: häng om honom. Jag vägrar. Där fick jag utstå bannor för denna uppstudsighet och ordervägran. Men det var inte så. Jag fattade mitt beslut baserat på respekt i Johannes Bramberg. Jag hade gjort vad jag skulle, och genom det som nu hade hänt så menade jag att hans liv och vidare öde vilade i Guds händer och inte i mina. Bramberg förs åter hit till Carlsten och får sitt dödsstraff omvandlat till livstidsisolering i en liten cell. Livstid för Johannes Bramberg blev bara 1,5 år. För en kall januari natt 1832 tar Johannes själv klivet ur sitt dystra jordeliv. Han hänger sig själv i sin cell den natten. Det här är min historia. En dödens historia. Om repet som brast. Jag bär så många namn. Skarvredare. Jag sover kanske sämre än du tror. Dit är inga ägla bor. Kan jag skicka bara bro? Om synden alls är stor. Och jag tror att är inga ägla bor. För en sona sina bror. Förfalskare ett ont. Tio sälla hittades ut i hans rum. För denne pojkens svek har jag order om att tillverka ett rep. Dit är inga änglar bo. Ska jag skicka denne bro? Johannes
återkapade hans rev. Så hängde han sig själv en ljus och stjärnklar natt ut i sin cell. Kärlek, tro